Jag kan inga calls på den här banan, så... Okej, men inte jag heller. Skulle ha valt cash istället. Ja, klickar du fel eller? Poptogen. Han går till A-main. Sista var BFs innan. Det är den. Alltså buggen, vad i helvete? Det är det jag säger alltså, men varje gång har buggen lagt. BUGGEN!